XP multiplayer, let's fucking go. Oh jävlar! Oh. What the hell, oh man, yeah. Vad är det som händer? Det är typ snipers allt möjligt för. Jaha, vi måste stänga ner portalen. Oh my god. Ja, jag fick massa skott i ryggen. Oh fuck. Close to portal. Jaha, det var det alla borde ha ställt sig på typ varje sida. Ja. Jag såg, jag trodde att vi skulle... Min fan är omöjligt att rösta oss. Fan är ni någonstans då? Jag var ju där. Ja, men jag fan är längre ner. Runt. Runt. Typ här. Någonstans. Lost. Där till vänster. Där. Lost call, så jävla bra. Fucking... Ah, men springa fast nu! Bro. Oh. I'm the captain now. I'm the captain now. I'm not going down. De stalkers nu, jävla. Ja, de teleporterar sig som en milattack eller vad fan.